Nu är vi inne i den nya lägenheten. Men vi började denna morgonen på Skandiamäklarna där vi skulle fixa de sista papperna innan jag fick nycklarna. Nu är alla papper påskrivna och mäklaren är borta och ska snacka med banken. Sen får jag nycklarna och då ska ni se lägenheten. Okej, vi är lite så här. Nu ska vi stiga på. Hej med! Nu är vi inne i den nya lägenheten och jag tänker att vi ska köra en liten tour så att ni får se vad det är som vi ska renovera nu här framöver. Man kommer först in i en hall, en väldigt rymlig och stor hall, vilket är bra. Och här har vi förvaringsmöjligheter, gamla garderober som jag tänkt att byta ut mot skjutdörrar eller någon annan lösning. Men... Jag är öppen för alla lösningar, så kommentera gärna vad du tycker hade varit bäst här i hallen. Och vidare från hallen så kommer man in i vardagsrummet. Här har vi ett gammalt parkettgolv. Ja, jag tror att det är från när lägenheten byggdes. Jag har inte riktigt koll på vilket årtal det var. Men ja, ett rymligt allrum kombinerat med en sovalkov som är här inne. Och det luktar ju verkligen gammal. Hela lägenheten luktar gammal gubbe eller gammal människa överlag. Men allt den doften kommer försvinna sen när vi kommer på en ny färg och nya tapeter. Men här i sovalkoven så får det plats en 180-säng som går ut hit. Och jag vill skärma av sovalkoven med någonting. Jag funderar på om jag ska bygga gipsväggar här eller om jag bara ska köra draperi. Kommentera gärna om du har något förslag som du tycker jag borde göra till sovalkoven. All tapet på betongväggarna kommer vara väldigt lätt att riva. Så det kommer nog bli renoveringstapet på betongen här. Så det har varit det gamla först. Och sen har jag tänkt att jag ska behålla alla lister runt om i lägenheten. Slipa och måla dem. Eller slipa och lacka, vi får se. Men det blir skönt att slippa köpa lister och kunna återanvända det gamla. Parkettgolvet har jag tänkt att slipa och olja. Så att vi ska behålla det här parkettgolvet och inte lägga laminat här inne. Så det blir en helt ny grej att göra. Hyra slipmaskiner gör det. Så vi ska gå igenom alla grunderna för det. Hur man slipar som nybörjare, hur man får det här golvet att bli bra. Det är också knabbigt och ihåligt. Kan ju bero på att golvet är väldigt torrt, men jag hoppas att det ska ligga någonting under så vi kan stabilisera upp golvet lite och få bort det här knabbet. Vi kommer in i köket. Ett väldigt litet utrymme i lägenheten, men min plan är att ta bort den här väggen som är här och göra så att rummet blir en öppen planlösning mot vardagsrummet. För att riva betongvägg så behöver jag ha en byggnadskonstruktörs godkännande att det inte är en bärande vägg. Så vi ska ta in en byggnadskonstruktör som ska få göra sin bedömning och förhoppningsvis så är inte den här väggen bärande utan vi kan såga ner betongen och flytta ut den. Som vi ser det här är väldigt gamla luckor, det är välanvänt. Det här är någon slags faner som är limmat på, det ser inte ut som det finns där, eller så är det det. Gammal spis. Vi har gammalt köksskåp här. Det är som den lägenheten hade också. Jag har aldrig fattat grejen med ventilation i skåp. Om någon har koll på varför man sätter ventilation i köksskåpen förr i tiden så får ni gärna kommentera det nedanför. Och en kyl som troligtvis fungerar. Så den kommer vi kunna ha nytta av och sälja. Det är helt nya fönster i lägenheten, tycker det är jäkligt bra. Det är en ny säkerhetsdörr, det är också jäkligt nice. Men vi går vidare mot toaletten. Det är ju 32 kvadrat den här lägenheten, så den är ju ganska liten. Och här har vi toaletten.
ska bli så himla roligt att ge sig på toalettutrymmet. För här inne så har jag tänkt lägga mikrocement. Så de har ju kört ett stambyte i den här lägenheten också. Vi har vägghängd toalett och ja, relativt. Det är inte så nya grejer här. Men det kommer bli så snyggt när vi får på mikrocement här inne. Det kommer bli som ett lyft för den här lägenheten. Alla rören ska bli svarta. Här ska jag upp en badrumsspegel, kanske ett badrumsskåp här. Det är en klockren lägenhet att renovera. Det ska bli så jäkla roligt att ge sig på ett helt nytt projekt igen och få dokumentera allting och ja, men visa alla misstag, alla fördelar och nackdelar med det här. Vi har ju inte kollat i fråden än. Det finns en risk att de har lämnat kvar grejer i frådet för att det var kontraktet så att de fick lämna kvar grejer om de ville. Så vi ska kika där också, se om vi hittar något roligt. Min nya lägenhet kommer med 2 förråd, ett på vinden och ett i källaren. Och jag var lite hoppfull om att hitta prylar här på vindsförrådet, men 2 dörrar. Som ni ser är vindförrådet tömt, men det är väldigt stort och rymligt vindförråd. Vi går vidare i källarförrådet. Jag trodde att det skulle vara väldigt mycket grejer i förrådet och lägenheten. för detta är ett dödsbo. Det var ju 2 budgivare och den andra budgivarens avtal var att de inte behövde tömma något. Jag sa det också, men nu visar det sig att de har tömt allting. Det är bara själva flyttstädningen de inte har gjort. Det är kanonbra. Det sparar mig en massa tid till att åka till tippen. Och det var lite oklart vart källarförrådet låg, så att vi fick prova alla dörrar i källaren innan vi hittade. En verkstad. Det är skitbra. Kan man slipa sina verktyg. Undrar om det här är vaktmästarens verkstad. Aha. Ja, här i källarförrådet så fanns det 6 boxar och ett utav dem är mitt och det sitter ett hänglås där på. Det fick jag tyvärr inte upp i denna videon, men vi kommer återkomma till källarförrådet i nästa video för att jag såg att det fanns grejer där inne. Så det är kul. Ja, det är ett fantastiskt projekt som väntar. Jag hoppas verkligen att ni tycker att det här ska bli lika roligt som jag. Tumma upp det här klippet och prenumerera på kanalen om du inte redan har gjort det. Så kommer det komma nya videosar varje vecka på den här lägenheten när vi tar oss an den och renoverar den från grunden. Den ska bli som ny. Vi ska in nytt kök här. Vi ska fixa badrummet med mikrocement. Vi ska fixa väggarna och lister. Och vi ska sätta in skjutare i hallen. Det kommer bli så mycket roligt som kommer hända på den här kanalen. Så följ med! Och kolla gärna på flippa.nu där jag har gjort en ny räknesnurra där du kan räkna ut skatt och avdrag om du funderar på att köpa ett renoveringsobjekt. Ha det bäst till nästa gång. Hej då!